Hej, Johan Falk heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeckes Hållentuna. Jag har suttit med nationella prov och blivit helt trött på det idag, så att jag satte mig ner och kodade lite istället, för det är roligt att koppla av huvudet med. Så man får vara lite kreativ istället för att bara sitta och sätta siffror i rutor. Jag tänkte att det borde finnas ett bättre sätt att bygga upp poängmallar och sånt för prov man har. Så jag skriptade upp några grejer i Google Docs och jag ville ge en förhandsvisning av det här, för jag blev så glad själv när det fungerar. Det är ingenting som är redo för vem som helst att använda, för att då kanske man gör illa fingrarna. Men det funkar i alla fall och jag tänkte visa hur. Här kan man tänka sig, eller så här, man börjar med ett kalkylblad som man säkert kopierar från någonting jag har. Eller så hämtar man hem det från Google Apps någonstans. Och sen så skriver man i så här, här är mitt prov, jag har 10 olika frågor uppdelade i del 1 och 2 kanske. Och sen så sätter jag poäng EC och A-poäng och de är fördelade så här på de olika frågorna. Har du skrivit ihop prov med poäng på, så känner du igen det här konceptet liksom. Sen tar du och går upp hit i menyn och säger bygg kalkylblad för poäng. Här kommer det roliga då. Då säger den så här. Rassel, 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 rassel. Så. Och så sätter den ihop någonting här, så att jag kan ha till exempel Adam. Eleven Adam. Du fick en ny flik här. Och skriver in Adams poäng. Så att det är en poäng här. På fråga 1 så finns det en poäng att ta. Fråga 2 så kan du ha en E-poäng, en C-poäng. Så det börjar ticka upp här och man ser vad Adam, hur det har gått för Adam. En C-poäng, en C-poäng, en E-poäng, en A-poäng. Så summeras det ihop automatiskt. Och här borta, nu syns inte det riktigt. Jag tar och zoomar om. Ja, så. Fortsätter här med del 2 sen då. Här kanske vi ska dra ihop lite grann. Sådär. Och du kan kopiera den här raden och få för fler elever och grejer. Det finns ännu inte någon totalsumma. Och jag hade tänkt att någonstans i framtiden kan man också skriva in betygsgränser och sånt där på provet. För det är ju populärt att ha betyg på prov av någon anledning. Sådär. Det finns ett par till fiffiga saker man kan göra. Du ser här att det är kanske lite svårt att se var olika frågor börjar och slutar. Om man tar och säger fråga 1 ska vara ljusgrå. Fråga 2 ska vara beige. Fråga 4 ska vara beige. Så här. Så kan man få rätt så mycket mer lättlästa historier, ska vi se. Så där. Kan vi bygga om poängmallen här. Då får vi in de här. Och då får vi lite lättare att läsa. Sånt här. Gud vad fiffigt, tänkte jag. Det här är inte så dumt. Sen kan man ju tycka att det här är tråkigt. Liksom, att hålla på och räkna ihop betygsgränser och sånt där på prov. Och jag vill inte riktigt förespråka det för det direkt. Snarare så att jag är nog redo att starta religionskrig mot poänggränser på prov. Men man kan göra så här också. Nu tar jag bort det här poängbladet. Bort med den. Istället för att jag har EC och A-poäng så kanske jag har saker som de här uppgifterna handlar om geometri. Det här handlar om algebra. Och det här handlar om ekvationer, jag vet inte. Första uppgiften är bara geometri. Andra uppgiften är algebra och geometri. Tredje uppgiften är algebra, men mycket algebra, så man har chans att visa liksom bättre kvalitet där eller så. Fjärde uppgiften igen och sådär. Och då fungerar det här likadant. Det här programmet tror att det här är nu poängsorter. Det är poängsorter för den. Vi kan lägga till en fjärde här bara för att visa att det också funkar. Vad har vi? Geometri, algebra, ekvationer och säg statistik kanske. Kan vi lägga till ett par poäng man kan samla på statistik här. Så bygger vi ett nytt kalkylblad för poäng nu då. Så får vi något som blir mycket trevligare. Och så gör den så här mot mig. Jag förstår inte riktigt varför. Den bygger upp ett kalkylblad men visar inte riktigt vad som finns där. Här så kan vi... Det saknas grej där. Det var konstigt. Vi tar och bygger om det här och ser vad som händer. Ja, det blir väl bra. Då kan vi säga att här Adam gör grejer. Och... jo, faktiskt. Det finns här. Och så gick det så här på hans uppgifter. Och då kan vi se här borta. På
På geometri, algebra, ekvationer och statistik så ser det ut så här. Vi kan anta att ekvationer är inte Adams starka sida. Så att hur du liksom använder de här poängkategorierna är upp till dig. Det måste inte vara EC och A-poäng, utan det kan vara liksom magnetism eller historia eller grammatik eller vad det nu har för någonting som du har prov på. Tycker du det här är spännande så skriv en kommentar här på YouTube. För att kommentarer är alltid uppmuntrande. Då kanske jag kommer jobba vidare med det här och faktiskt lansera det på något vis. Annars så får du ha en trevlig dag. Hoppas att solen skiner på dig. Vi ses i en annan video. Hej då!